Okej, dagens avsnitt. Allt du alltid har undrat om alla slags snöskoterförsäkringar, men aldrig vågat frågat om. Nu tar vi reda på det. Nu kör vi! Programmet presenteras av MC Express, Svedea snöskoterförsäkringar, Norrländsk skadehantering och Sveriges nöjdaste kunder 5 år i rad. Articat. Ja, men god dag och välkomna. Vi har finbesök i, ska vi kalla det här studion, eller i lobbyn kanske vi kan säga att det sitter på vårt hotell här nu i alla fall. Mysigt är det. Ja, eller hur? Det är supermysigt. Och det här är ju lite jultider, så vi har lite julgranar och sånt där runt omkring oss. Så är det med det. Ja, Andreas. Ska vi prata lite om försäkringar? För det är där du jobbar, på Svedea nämligen. Ja, men det stämmer. Det gör det. Jag jobbar som affärsansvarig på snöskoter och ATV-försäkringar på Svedea. Så det är väl lämpligt att prata lite försäkringar då kanske? Ja, eller hur? Och vi har ju faktiskt gjort en himla massa filmer ihop under dagen här, för att vi har då fått ta del av en massa olika frågeställningar kring försäkringen. När gäller den, hur nära var och hur, och vad är det som gäller, olika lägen och allting sånt där. Ja, det är inte alltid enkelt. Det är ganska krångligt och sådär. Och jag hade ju en hel bunt med frågor, och du också, som vi har tagit reda på, eller du kunde göra svar från början. Ja. Och så har vi gjort massa filmer, så de sänder ju vi överallt nu. Sådär. Jag tänkte att vi skulle undervisa folk lite om i just försäkringsfrågor. Sådär. Så man gör rätt. Och så man tänker rätt och försäkrar sitt fordon rätt och lite sådär, tycker jag. Mestadels när vi pratar försäkring, så då är det ju mest nya skotrar eller nyare skotrar som är då värda att dra på en, liksom en riktig helförsäkring på. Det är väl där som jag tycker det är folk kanske har mest frågor. Där har de också mest pengar att förlora. Ja, men så är det såklart, att det är ju högre värde av skotern, ju jobbigare blir det ju om du inte har en försäkring som täcker om det skulle hända någonting. Eller hur? Ja. Men alla snöskotrar, nu för tiden i alla fall, har en registreringsskylt. Alla fordon med registreringsskylt lär ju ha en försäkring, vad jag förstår. Ja, men precis. Grundkravet är ju så fort att du har ett registrerat fordon som ska köras, ja, nu är det ju inte på väg med en snöskoter då, men i trafik om man får säga. Ja, absolut. Om en trafik tror man säger, fast ute i skogen då. Precis. Ja. Då, enligt lag, måste du ha lägst en trafikförsäkring. Det är grundkraven. Yes. Och trafikförsäkringen är ju en försäkring som kanske inte täcker skador på, eller den täcker inte skador på din skoter som du har. Men den täcker ju saker som kan hända om du kör på någon, alltså tredje person, eller om du kör på någons egendom eller ett annat fordon. Och även personskador på dig själv om det skulle hända någonting i trafiken. Om man skulle bli någon värre variant där, så att är du lika högt försäkrad vad gäller dig själv. Säg att det skulle gå att du har sönder ryggraden så att du blir förlamad. Sådär. Har du samma försäkringsgrad på dig som person då, som om du hade haft en hel försäkring då? Eller är den ännu bättre? Nej, alltså trafikförsäkringen täcker ju personskador, så att om du har en halvförsäkring, en hel försäkring på snöskotern, så gör inte det någon större skillnad. Däremot så har vi på Svedea då ett XL-tillägg som man kan teckna till, eller som ingår om man tecknar en märkesförsäkring när man köper en ny skoter och som handlare då. Och där har du en extra olycksfallsförsäkring och en krisförsäkring som du kan utnyttja. Så där har du lite extra skydd om det skulle hända en olycksfall helt enkelt då. Så det kan vara rekommenderat, absolut. Men i trafikförsäkringen så täcker det ju men lite så här, vad ska man säga, om det skulle bli bestående men så att du inte kanske kan arbeta fullt ut resten av livet eller liknande då. Då har du ersättning från din trafikförsäkring. Ja, just det. Och den lägsta graden av försäkring, trafikförsäkringen. Ja. Och så går vi upp en litet snäpp, då har vi halvförsäkring. Stämmer bra. Halvförsäkringen täcker de flesta andra moment egentligen, om man säger som stöld, brand, maskinskada har ju vi i våran försäkring. Inte kanske alla som har det, men vi har det. Då. Lykta och vindruta till exempel. Okay. Glas som det skulle man kanske som det skulle heta ju, om det var en bil. Ja, men precis. Ja. Om man pratar en vanlig motorförsäkring så pratar man ju glasskada, men vi väljer att skräddarsytt den delen lite grann genom att du inte har en
en sån vindruta som kallas glas på en snöskoter, utan då har du en vindruta eller lyktglas då som ingår i det. Ja, just det. Då är det ganska låg självrisk på den. Så ja, på just den är det faktiskt, det är 500 kronor i självrisk om det ska vara så att du kör sönder det. Och det får du ingen vindruta för, så att säga? Nej, absolut inte. Nej. Och tittar man på lyktglas idag så oftast så får man ju kanske byta hela enheten, och det är en ganska dyr del. Ja, om det är någon LED-variant och allting. Så, ja, men definitivt. Då pratar vi ju tusenlappar direkt. Ja. Så att, och då behöver man ju inte heller utnyttja sin vagnskada som man har i alltså nästa steg då. Utan skulle bara själva vindrutan gå sönder eller bara lyktglasen gå sönder, så in en pinne i lyktglasen eller liknande. Då kan du utnyttja den delen av försäkringen, och då är det väldigt låg självrisk. Ja, så att det är inga andra saker som går sönder, då är det ju lönt att ta det. Den här motor... Skadeförsäkring, alltså det låter, alltså jag blir ju helt förvånad. Nu har vi ju pratat om det här idag, så min förvåning börjar lägga sig. Ja. Men det är ju faktiskt, det är ju världens grej. Kan du bara utveckla den här motorskadeförsäkringen? Ja, men i vår halvförsäkring så har vi ju något som kallas maskinskada. Och det täcker ju alltså skador som uppstår, maskinella skador egentligen, som inte är som vagnskada om du kör på någon sten eller något sånt. Utan om till exempel motorn skulle skära eller liknande. Och den är högst 8 år gammal då, har gått max 1500 mil. Då har du ett skydd för det i maskinskadan. Och vad jag förstår, ni är ganska ensamma om det på marknaden, va? Jag har inte hört om det. Precis. Jag ska inte sticka och takan helt och säga att vi är ensamma om det, men vi är rätt unika med det, det skulle jag säga. Faktiskt. Ja, och bara den grejen, för att en snöskoter oss emellan så här utan att vi berättar det för någon chefen på oss, det är ju inte helt ovanligt att en snöskotermotor går sönder. Nej, men så är det väl lite grann. Ja. Samtidigt så ställer vi också lite krav. Det är klart att du måste ju sköta din snöskoter så som generalagenten har sagt att du ska sköta den. Alltså du ska ju serva den egentligen varje år och göra det som krävs, så att säga. Ja. Så att det motkrav vi ställer egentligen är ju att servicerna ska vara skötta enligt generalagentens anvisningar. Ja. Så att säga. Sen hur man har löst det, liksom, ja, det är klart att det finns ju... Det bästa är ju att ha en fullstämplad servicebok. Då blir det ju aldrig något snack om det. Absolut, Sen så finns det ju vissa skador som kanske inte har att göra med servicen och som ändå kan ingå i maskinskada. Mm. Ja, då är det en annan sak som sagt. Då tycker inte jag att lämna in en snöskoter för service på en märkesverkstad. I och med att man gör ju inte så våldsamt mycket på en sån här service. Det är ju lite mer om det är en fyrtaktare om det är en tvåtaktare. Men ändå, den kostnaden är ju inte, det är ju inte som om du lämnar in din Porsche eller Ferrari på en Ferrari-verkstad och du får... De smäller i ansiktet med en 80 000 kronor. Vi pratar ju, det är en ganska blygsam summa som en hel service kostar på en snöskoter egentligen, måste jag säga. Det håller jag väl med om faktiskt. Och jag menar, det är ju också ett sätt, jag menar, dels är det som du säger, de momenten som man kanske gör på själva servicen, men det är ju också, du får ju en liten översyn över skoten i sig också. Jag menar, är det saker som kanske börjar bli slitna, då får du reda på det som du kanske inte har koll på annars. Så att jag tycker absolut att man ska lämna in och serva sin skoter. Och framförallt under, såklart under garantitiden, men även under de här tiderna man har maskinskador. Ja, så att man kan utnyttja det. Men gör man det under 8 år, lämna in snöskoter på service, får en ifylld servicebok, snöskoten blir ju då mer attraktiv för en eventuell köpare. Absolut. Eller om man ska byta in den. Men sen så har du ju alla de där pengarna tillbaka ifall motorn skulle gå sönder med bara den här försäkringen. Och jag måste säga att det finns ju nästan ingen anledning ens att försäkra en snöskoter på något annat företag. För det måste jag säga, bara enkomt på grund av den här försäkringen som förlänger egentligen fabriksgarantin, kan man väl säga. Jo, men alltså, lite så blir det ju såklart. Att garantin har väl kanske andra liksom saker, men för det har ju en självrisk på maskinskada. Men samtidigt också... Så är det så om du servar din skoter hos en auktoriserad verkstad, till exempel en Lynx eller Skido eller Polaris verkstad, då har du bara halva den självrisken också, som normalt är 30% av skadekostnaden då. Så du har alltså 15% av skadekostnaden om du har servat den hos en auktoriserad. Så att jag tycker absolut att det är värt att ta hand om sin skoter och serva den. Men för åker man på ett motorbyte, och så, då är det inte säkert om skotern då är 8 år gammal eller 7 år gammal, så åker man på ett motorbyte. Då får du en likvärdig motor, kan jag tänka, en som är begagnad som de hittar och stoppar i. Men självklart. Vad kostar en sån motor med bytet och all installation och allting? Och om någonting ska programmeras om i någon box och lite grejer. Ja.
Vi pratar ju 30-40 000 kronor kan ja, ju det kosta utan att tveka liksom, ja, beroende absolut. På vad det är för motor. Men en fyrtaktsmotor är ju dyrare såklart. Ja. Så det drar ju iväg och säg 15 eller 30% av ja. 40 000. Det är ju inte jättemycket det i så fall. Nej, det blir ju billigare. Det, ja, det blir ja. Definitivt billigare. Och det som du säger, i vissa fall så kanske det inte ens är lönt att reparera den om motorn har gått sönder. Nej, absolut. Och då blir det ju skrot av grejerna. Ja. Jag menar, dagens samhälle med hållbarhet och allt man pratar om. Ja, ja. Så det är klart att kan man reparera den och till en vettig kostnad så mm. det är klart värt det. Helt ja. Klart. Ja, ja. Ja, men det är superbra. Och den gick på halvförsäkring? Ja. Ja. Och då är det dyraste och bästa försäkringsskyddet för en snöskoter, det är då såklart helförsäkring. Ja, men det är väl det, och det är väl det man rekommenderar om man har en lite nyare skoter helt enkelt mm. och ja, är rädd om det. Jag menar, oavsett, jag menar, även om du har en liten äldre skoter också, så det kan ju fort bli en ganska dyr reparation om du skulle säga att du kör in i en sten eller stubbe och chassit mm. blir trasigt. Jag menar, det är en ganska dyr kostnad även på en lite äldre skoter. Ja. Så vagnskadan, det täcker ju de skador som du själv vad säger, orsakar. Mm. Om du kör in i någonting eller om du rullar ner för någon slänt eller liknande. Ja. Och det blir skador på skoten. Då ska du ha det momentet vagnskada mm. för att det ska täcka. Ja, men absolut. Alltså, jag måste säga det att man har ett riktigt försäkringsskydd på en så dyr liksom kapitalvara som, ja, oavsett vad det är man har. Men en snöskoter, det är ju ganska stor, det innebär ju stor risk. Det beror på naturligtvis hur gammal man är, mm. vad man sitter på, på för slags snöskoter. Och där har vi ju direkt också en grej som påverkar själva premien. Vad kostar att försäkra en snöskoter? Det är ju ett vitt begrepp. Hur långt är ett snöre? Ja. Men är du 16 år och har köpt en 850, just den kombinationen kan jag tänka mig i era algoritmer drar väl iväg. Då blir ju priset lite dyrare kan jag tänka mig. Ja, men så är det ju. Och det är klart att vi får ju ibland många frågor om varför försäkringen ska vara så dyr när man är yngre naturligtvis. Mm. Och man tycker att man det är nog dyrt att betala bränsle till skotern och även köpa skotern naturligtvis. Då. Men det är som du säger att förutom att det är en lite större risk med en yngre person som kanske inte har lika mycket erfarenhet av att köra snöskoter och konsekvenstänket är väl kanske inte riktigt samma heller på en 16-åring som en 40-åring. Nej, absolut. Nej, men det tror jag. Det blir en högre risk för er alltså. Ja, men, tänka. Så är det ju att när man kalkylerar med en högre risk. Men det som faktiskt drar iväg lite grann också när man tittar på yngre personer, det är ju alltså det vi säger, alltså personskador som täcks av trafikförsäkringen. Mm. Om det är så att man råkar ut för en olycka och det blir så pass allvarlig olycka så att man kanske inte kan jobba resten av livet eller kanske inte kan jobba fullt ut eller någonting sånt, då kommer man få ersättning för det livet ut fram till pensionsålder via trafikförsäkringen. Och är man då 18 år eller 16 år eller liknande så det är klart att det beloppet i slutändan innan man har betalat klart, det kommer ju vara ganska stort då. Det är 50 år ni får betala utan ersättning. Det blir väldigt dyrt för försäkringsbolag. Det blir ju det. Så personskadorna, ofta så tänker man ju bara på snöskoter man försäkrar och tänker att ja, men det är ju lika dyr snöskoter för en som är 50 år att köpa som en som är 16 år. Så att, men det är inte där problemet ligger lite grann utan det är just personskadorna som blir betydligt dyrare då. Ja. Men om man är lite smartare än alla andra, kommer på snilleblixten. Jag skriver min snöskoter, min 850 här, på mormor. Mm. Då kommer det bli superbilligt, tänker man då. Jättebra. Men så är man 16 år och kör in i det här trädet med mormors skoter. Då. Ja. Ja, vad händer då? Ja, men det är som säger, kortsiktigt så är det klart att det blir betydligt billigare försäkringsmässigt. Så är det ju. Men då har ju också vi tagit betalt för risken att det är mormor som kör och det är den premien som vi utgår från då. Så att det är väl ingen bra idé skulle jag vilja säga faktiskt, utan det är så i det fallet så är det ett bedrägeri. Ja, precis. Så att, uppdagas det så att det faktiskt är den som är 16 år som äger skoten och kör skoten även om den står på mormor, men det är inte liksom relevant, hon kanske inte ens bor i närheten så att säga. Så är det så att ja,
jag skulle säga i bästa fall så blir man av att man inte får någon ersättning för den skadan. Mm. Men det kan ju också bli ett bedrägeriärende faktiskt. Ja, precis. För det är inte okej. Okay. Nej, det är inte okej. Okay. Det gör en lång historia kort. Ja, alltså. Det är olagligt. Okay. Ja, det är olagligt. Ja, det skulle jag säga. Ja, men det sånt där är ju alltid bra att veta. Jag har så otroligt mycket frågor här, så vi kan väl bara köra på. Alltså, får jag fråga? Jag slänger ur med var som helst där. Vi tar en jätteenkel fråga så här. Körning på, för där har jag hört så mycket olika varianter på. Just körning på is med snöskoter. Mm. Då har jag också hört att en utbroderad historia om att det var någon som trodde att det inte var snöskoterregler som gällde då, att man faktiskt får köra hur fort man vill på en sjö, bara för att då är det båtregler som gäller, för okay, att man befinner sig på en sjö. Ja, just det. Och det stämmer ju absolut inte. Man får max köra 70 km i timmen när man kör snöskoter, även på en sjöis. Så är det bara. Mm. Inga båtregler alltså. Nej. Men åker man med en snöskoter på sjöisen, ramlar omkull och gillar sig där, då gäller ju försäkringen som vanligt. Men om du skulle då göra som så att du helt enkelt åkte på ett ställe där det var dålig is, isen brister, snöskoten hamnar i vattnet och sjunker kanske 15 meter ner där. Du klarar dig, så du står på iskanten där och är lite förvånad. Sådär. Vad händer rent försäkringsmässigt? Är snöskoter ens försäkrad för den här händelsen? Jo, men i grunden så är det ju det. Men här gäller det ju att man är försiktig, skulle jag vilja säga. Och tittar man i de villkor vi har just när det kommer till att köra på is, så står det att man ska förvissa sig om att isen är tillräckligt tjock för att köra över den. Mm. Och det är klart att går den skoten genom isen, ja, då var den ju uppenbarligen inte tillräckligt tjock. Men samtidigt så är det ju omöjligt att förvissa sig om kanske att isen är tillräckligt tjock överallt. Men man kan ju inte stanna varje halvmeter och borra och för att kolla liksom sådär. Så att det är väl lite sunt förnuft och rim och reson, skulle jag säga med det. Är en led som går över en is och den är ruskad och inte avstängd liksom sådär. Och man har stannat och kollat och allting ser okej ut. Men av någon anledning så har det blivit en försvagning i isen om man går igenom. Så är det klart att du kommer att hjälpa till i det fallet, det skulle jag säga. Ja. Men däremot om du är på vårkanten och du ser att lite längre fram där så rinner det faktiskt upp ett vatten, men vi chansar att köra över och du skulle sänka den. Då skulle jag nog säga att det kanske blir lite diskussion om vi kan lämna ersättning på. Och framkommer att man kanske helt enkelt försöker åka på vatten och det är... Ja, så man försöker en del och verkligen gör en konstbalansakten och gör det fullt ut. Och då är man ju totalt helt oförsäkrad. Ja, det skulle jag säga. Då har man ju varit egentligen oansvarig och liksom inte uppfyllt de grundsäkerhetskraven som vi har, så att säga. Ja. Så att kör man över öppet vatten och ser att det är öppet och till och med försöker kanske 8-10 gånger och 11 gången så sjunker man, då har man nog ingen ersättning på den skotern. Och sänka en snöskoter med allt vad det innebär. Vi säger att det är mitt i smällkalla vintern, den ligger på 15 meters djup. Mm. Och du står på en iskant som är så bräcklig att bevisligen så ramlar skoten ner där. Hur får man upp den? Hur gör man ens en gång? Alltså det är ju förknippat med så mycket kostnader. Ja, men det är det definitivt, det skulle jag säga. Alltså det kan ju vara superdrygt att få tag i den där snöskoten. Och jag har ju sett snöskoter som man har lyckats få upp efter någon dag. Det är ju inte det att de är helt rentvättade, utan jag har ju sett sådana som de är ju helt dyra. Ända in i lampan och överallt, och det är bara geggamoja överallt. Och innan man har sanerat den här snöskoten, innan snöskoten har... Programmet presenteras av MC Express. Svedea snöskoterförsäkringar. Norrländsk skadehantering och Sveriges nöjdaste kunder 5 år i rad. Articat. Ja, torkats ur, men det är ju vatten i alla lager, alla elektriska komponenter, lysen och instrumentpanel och motor. Alltså det blir ju sån grej om man ska göra det här korrekt. Det blir ju jättedyrt och skoten kommer ju aldrig bli 100% igen. Nej, men risken är ju att det blir följdskador, alltså följdfel. Det är väl det som är problemet när vatten bara tränger in. Det kanske inte visar sig på en gång. Nej, men det är 2 år senare så är det. Ja, precis. Att det kommer in vatten i kontaktstycken och lite sånt där. Så att det är besvärliga skador, det skulle jag säga. Och i slutändan så är det lite världsliga prylar. För att just om jag skulle på något sätt särskilja det farligaste man kan göra på snöskoter, som är störst risk att det kan hända, det är ju faktiskt att sänka snöskoter.
Ja, alltså absolut. Och jag menar då som du säger, då är det ju inte liksom... Snöskotern är ju en sak. Ja. Den har ju ett värde naturligtvis. Ja, men jag menar, hamnar du själv under isen? Det kan det vara det sista man gör. Ja, definitivt. Absolut, så att, jätteläskigt. Absolut, var försiktig om man ska köpa is. Absolut, ja. Nu pratar vi om något roligare. Ja, skjutsa släpvagnen på, eller snöskoter på släpvagn, det var ju roligt, eller hur? Nu glömmer vi det här läskiga. Ja, men oftast är väl det roligt om man ska tänka sig att man lastar och ska upp till fjällen. Ja, men eller hur? Glad i hågen, lastar du på din fina snöskoter på din fina släpvagn. Och du har din fina bil också. Helförsäkrad bil, helförsäkrad släpvagn. Men så kanske du precis har köpt snöskoten. Mm. Och så... är att hämta den hos en privatperson eller någonting och pappen är inskickat. Men fan, det är ju lördag kväll, du har inte ringt in om försäkringen. För det kan man ju, man kan väl fixa en försäkring fast det är lördag och söndag. Ja, det kan du göra på internet idag. Så att ja, men precis. Men du har inte någon uppkoppling där. Att jag fixar det där på måndag. Så försäkringen gäller ju liksom, skoten är väl försäkrad när den står på släpvagnen, tänker man då. Hur är det där egentligen? Vad täcker vad vid en eventuell olycka? Precis. Nej, men så är det faktiskt inte. Alltså försäkringen som du har på bilen, alltså trafikförsäkringen, den täcker ju skador som händer med släpvagnen om du råkar köra på grannens brevlåda, backa på den eller sådär. Då är det ju bilens försäkring som täcker de skadorna. Och har du släpvagnen försäkrad, det täcker ju skador på, eller stöld eller brand, om du har det, den omfattningen så att säga. Det täcker ju släpvagnen. Men har du en snöskoter som har alltså en egen registreringsskylt stående på släpvagnen, den omfattas ju inte av någon av de försäkringarna, utan den ska ju ha en egen försäkring. Mm. Så skulle du lasta på din skoter och köra hem från där du har köpt den, eller om du ska upp till fjällen och du har glömt att ställa på den och försäkra skoten så att säga, så har ju inte för skoten något försäkringsskydd så länge inte man så det är alltså det prio ett, den ska alltid i alla lägen försäkras direkt och få fingrarna på den. Ja. Eller du har tänkt att använda den på något sätt överhuvudtaget. Absolut. Då. Och en garageförsäkring, om den står avställd och ser en garage, ska man då flytta den minsta lilla meter och du tänkte du skulle köra med skoten, då ska ju den där ändras om. Ja, men så är det. Alltså, har du en garageförsäkring på den, där ska man kolla naturligtvis med sitt försäkringsbolag så att det täcker transport. Har du en garageförsäkring så har du oftast en omfattning så du har även för transport på släpvagn. Så det är ju helt okej. Okay. Men det är som du säger att ska man iväg och köra, då är det ju lika bra att man ställer på den och har åtminstone en trafikförsäkring på den eller en halv försäkring. Och det här tycker jag någon som tävlar med en snöskoter ska ha det här lite åtanke också. Om du har en tävlingsskoter fast det är registreringsskylt på den. Då har du ju inte någon möjlighet att ta den här försäkringen så att när du är ute och tävlar då har du en helförsäkrad snöskoter om någon kör på det och så vidare. Men om den står i garaget och kanske under transport eller vad det nu än är, då kan den ju vara försäkrad mot stöld om inte annat. Ja, och den kan vara försäkrad mot yttre skador om den står om man då fraktar den då helt enkelt. Så det är ju inte helt, det är ju inte helt kast att ha även en tävlingsskoter helförsäkrad, eller i alla fall halvförsäkrad som man har den mot stöld om inte annat. Ja, precis. Det är klart att det är ju inte bara liksom på banan som du har, utan det finns ju moment för stöld och lite och brand framförallt. Om den står i en verkstad i vanliga fall, men har du inte någon försäkring på den, för det är ju inte garageförsäkringen, täcker ju inte. Nej, inte för garaget. Nej, det täcker ju för garaget, men det täcker ju inte för förvaring av en snöskoter med registreringsskylt. Precis. För den står ju helt oförsäkrad. Ja. Jag tror inte, en del tror att hemförsäkringen täcker. Nej, men det gör det ju inte som sagt var, utan det måste man ju ha. Nu har väl inte vi i dagsläget något alternativ för tävlingsskotrar, men det finns ju de som har det och det bör man ju absolut kolla upp. Men många tävlingsskotrar som säljs, om man till exempel kör dragare i sig med, då är det en vanlig skoter man har gjort om. Ja, ja. Och står den i garaget och man har den, i alla fall en halvförsäkring på den, då borde den ju vara försäkrad mot brand oavsett om den är trimmad eller ej. Ja, sådär. Definitivt. Ja. Men om man ska tävla med den, då gäller ju ingen försäkring. Då ska man ju, den får man ju med i, oavsett om man då kör för Svemo eller SMA, då får man ju en viss försäkring för sig själv. Ja, i den licensen. I den tävlingslicenserna. Men skotrarna är ju alltid i alla lägen helt oförsäkrade. Ja, Ja, men då så. Då slipper vi fundera på det där med
försäkringen på en släpvagn och lite vad den täcker och bilen och ja, och men det, och lite sådär. Det är lite som du säger, många blandar ihop det där också att så fort man kopplar på en släpvagn till bilen så är det bilens försäkring, men det är ju som sagt bara trafikförsäkringen som ja, just det. Sen ska man ju, om vi ska fortsätta prata om stöld till exempel, som jag nämnde bara lite grann, att om snöskoten står på en släpvagn, man har tankat, gjort klart, packat och så står den där utanför lägenheten sådär. Vad säger, om någon kommer och norpar själva släpvagnen av en då, bara kopplar över den på sin bil och åker därifrån? Vad säger? Ja, men det är ju som du säger, det är ju ganska enkelt att är allting klart som du säger, man har lastat och tankat lite bensin i dunkar och lite sådär och allting. Det är ju extremt enkelt för tjuven att bara lyfta över släpvagnen och koppla på den på sin bil och sådär. Så att i våran försäkring, det krav vi har egentligen när det kommer till just, vad ska man säga, säkerhetsföreskrifter för just stöld då, så är det att har du skoten på en släpvagn så ska ju skoten vara låst med ett godkänt lås, alltså klass 3-lås, en kätting eller mattlås eller liknande. Precis, då. Ett lås utöver tändningslåset. Ja, ja. Precis. Mm. Men släpvagnen ska ju också vara låst. Om släpvagnen står utan att den är kopplad på bil så ska du givetvis ha en sån här lås som du har på kulhandsken då. Men även när du har den alltså kopplad på bilen så rekommenderar vi absolut att man har ett sånt lås som man sätter över den här kulkopplingen då, som låser fast den. Definitivt om du ska lämna ekipaget och gå iväg någonstans, handla någonting eller liknande. För då är det ju som att du har släpvagnen olåst egentligen om du bara lyfter av den. Ja, men absolut. Ja. Och det är klart att de kostar några kronor ett sånt där lås, men det är ju självklart, jag menar, skulle allting bli stulet och du inte får någon ersättning för det eller blir nedsättning på ersättning då, så kan det ju definitivt ha värt då, att man kostar på några tusen lappar på ett lås. Absolut, det är en billig försäkring. Kan man sova lite tryggare också. Sådär. Ja. Överlag då med stöld av snöskotrar, har ni några speciella krav då? Säg att den inte står på en släpvagn, den kanske står hemma på gården eller den står utanför fjällstugan. Kanske står lite skyddad bakom då till exempel. Vad är, vad är det som gäller då? Ja, men om den står ute, utomhus, alltså vid en hemmaort eller vid en fjällstuga eller om man har hyrt någon stuga eller liknande. Då är ju grundkravet att man ska ha den fastlåst med en kätting eller ett mattlås då. Och det är ju klass 3 eller klass C som man pratar om då. Och det betyder det är ingenting man sågar igenom med en bågfil så där. Det kan man säkert göra om man har lite tid på sig, men det är väl jag tror just de här klassningarna på låsen är väl hur lång tid det tar och liksom och vilket liv man för innan. Precis. Någon kanske hinner vakna då. Ja, men exakt. Ja. Däremot om man har den på sin hemmaort då och har ett garage eller ett förråd, fyra väggar, en dörr, port och tak. Då behöver man ju inte låsa den mer än att man tar ut tändningsnyckeln då. Men då ska ju det här utrymmet vara låst så att säga. Jag fattar. Så att det gör det ju lite enklare. Men sen brukar jag säga det, jag menar, man ska väl ändå göra det så svårt det bara går. Så att även om man har den i ett garage så är det väl en rekommendation att sätta ett lås på skoten. Nu då, om skoten blir stulen, man hittar inte igen den. Man har kört in i ett träd. Kostnaderna blir för dyra för att laga den snöskoter man äger och har. Så här. Och då istället kanske man får en kontantersättning eller en likvärdig snöskoter. Hur reglerar man det här? Och säg att man skulle få en ersättning, ekonomisk ersättning för en stulen maskin eller någonting så här. Hur fastställs den kronan och pengen liksom? Ja, men som du säger, det är väl två scenarier. Det ena är om den de facto blir stulen och inte hittas igen. Eller om den hittas igen och är så pass trasig, men någon har liksom buskört med den eller hett sönder den under transporten eller liknande. Och det inte är ekonomiskt försvarbart egentligen att reparera skoten. Då måste den ersättas. Vi löser in skoten i så fall då, om den hittas. Då. Och värderingen utav det egentligen, man tittar ju på ett marknadsvärde. Hur det ser ut just då egentligen då. Och om det är så man köper en ny skoter och det här händer under första året om man är första ägaren på den då har vi något som heter nyvärde. Det här gäller ju alltså SOS på Svedea. Då ersätter man det med en helt ny skoter egentligen av samma modell så att säga. Oavsett om den har gått 50 mil? Eller? Ja, det gör man. Och då blir det ju all den diskussion så att det är ju en extrem trygghet också tycker jag för kunden att välja just märkesförsäkring hos oss.
första året. Ja. Menar, då skulle det hända någonting, så då behöver man liksom inte ens egentligen diskutera värdet av det och bli osam som det, utan då får man, blir man ersatt med en ny skoter. Då. Mm. Men säg att den är en 3-4 år gammal och har gått x antal mil, ja, men då gör man en marknadsvärdering på den, och de skadehanterare som vi har är väl väldigt duktiga till att börja med, och de har bra koll på marknaden, ska jag säga. Ja. Så att de brukar ha en väldigt bra hum om värdet på det. Ja. Sen tittar man ju då, och det är klart att idag säljs det mesta via Blocket, så det är väl där man liksom ser lite grann var nivån ligger naturligtvis. Ja. Då. Sen så får man ju kanske titta något medelvärde. Skulle det vara så att man inte hittar liksom något vettigt värde och så här, men då kan man ju ta hjälp av lite butiker och handlare också som kan hjälpa en, som oftast byter in skoter, så de har ju också bra koll på vad värdena är. Så att säga. Känner inte att det brukar vara något problem det där att komma överens? Nej, alltså det skulle jag säga. Det är klart att ibland så kanske man upplever och tycker att sin skoter är värd mer än vad den kanske de facto är och sådär. Men det där blir ju också, jag menar, man får ju ett förslag på en värdering, och är man inte nöjd så har man ju rätt att liksom överklaga det, så att säga. Sen får man väl komma till någon överenskommelse vad man tycker att det är värt, så att säga. Och allt jag har sagt idag, så här, det är egentligen med utgång från Svedea, ja, och era regler och ting. För att då skulle vi kunna råda alla till att i alla lägen alltid att man läser den här, jag kallar det för försäkringsbrevet, eller det kanske själva avtalet, eller vad ska man säga? Ja, jag skulle säga, alltså försäkringsbrevet egentligen framgår väl lite grann, alltså vilken omfattning man har, vilka självrisker och lite sådana grejer. Så det ska man ju absolut läsa igenom, så att man vet också vad man har valt för försäkring, så att säga. Då. Men blir man lite osäker så är det ju de villkoren som finns med, alltså villkorstexten. Ja, där står det ju lite mer vad som kanske är undantag, eller vad som gäller för just den omfattningen då, om man pratar om brand eller stöld eller vagnskada. Men absolut, det är klart att det här kan ju vara text som kanske inte är superenkla att förstå alla gånger och sådär, men jag menar, är man osäker så då är det bara att kontakta oss. Ringa absolut. Vår kund av, helt enkelt. Absolut. Ja, men vi har klargjort lite grann i alla fall, så här, i stora drag, lite om försäkringar och sådär. Jag måste säga som så att vi har ju gjort 20 filmer, småfilmer, som ni nästan inte kan missa. För de kommer vara, om ni inte har sett dem redan, så är de i omlopp alldeles strax här. Så då har vi tagit och gått in mer på djupet i specifika frågor. Jag tycker vi var väldigt pedagogiska där och ställt frågor. Jag har frågorna, du har svaren. Ja, absolut. Jag har försökt att svara åtminstone så att man ska liksom kanske förhoppningsvis förstå. Men sen så är det ju så med försäkringar också att det är klart att det inte alltid är svart eller vitt. Och sådär. Och vissa saker kan ju vara lite grann att man kanske, så att är man osäker på saker, jag menar, det är bara att kontakta oss egentligen och höra. Och framförallt om det väl har hänt någonting, så slå oss en pling och fråga. För det har jag märkt någonting med Svedea i alla fall, det är att försäkrar man motorcyklar till exempel, då är det inte ovanligt att det är en motorcyklist man tar den där försäkringen med, och att det är någon, jag känner ju flera och sen liksom så här som riktigt duktiga hojåkare så här, eller ja, jobbar man på skoterbiten, ja, då är man duktig skoteråkare en del av er, som är verkligen att ni verkar i alla fall hålla på med det som ni försäkrar. Det gäller ju inte alla försäkringsbolag, måste jag säga. Nej, men så är det väl. Vi sticker väl ut lite grann. Vi är ju vad vi kallar oss, ett specialistbolag, och vi kan inte erbjuda försäkring för allt man har egentligen. Vi har ju inte till exempel hemförsäkring eller liknande och sådär. Men vi brukar säga att det vi försäkrar, det vet vi väldigt mycket om också. Mm. Och det som du säger, jag kör ju snöskoter och MC och fyrhjuling själv också. Och moped? Ja. Push? Första kort. Ja, yes. Eller push är usch, sa man när jag var liten. Det är väl kanske synda på, om du inte visste det, så är det väl kanske det man skulle ha. Ja, okej. Okay. Ja, jag får väl kanske skaffa. Håller du med om det? Ja, men det kan ju, när du har växt till det, så kan du väl också kanske ha en syndapp. Vem vet? Man det är vet inte för aldrig. Alla. Nej, precis. De har blivit stora en gång i tiden. Ja, eller hur? Och skaffa sig syndapp. Ja. Nej, men som sagt var, så att jag menar, och samma sak där, våra skadetekniker och skadereglerare sitter i Hammarstrand, de använder produkterna själv också och har bra koll på det. Så att det skulle jag väl säga, jag tror nog de flesta som håller på med specifika liksom
fordon hos oss, de har en passion för det, ja, på ett eller annat sätt. Mm. Eller ett intresse av det. Ja. Man ska gå med i en skoterklubb också, kan man få rabatt. Och se, går man på våran snorade shop, då kan man få rabatt på Swedea också. Så, där. Så att det är två bra grejer. Mm. Blir man medlem i en klubb, då stöder man ju dem lite också. Så får de lite kickback från er, tror jag. Men det, ja, men så är det. Ja. Vi har ett egentligen sedan 2012 så har vi haft samarbete med skoterklubbarna runt om i landet. Och det ger ju fördelar både för gemene man som tecknar en försäkring som får 10% rabatt på sin skoterförsäkring om man är medlem i en skoterklubb. Men det ger också faktiskt en återbäring till den klubben som man är medlem i. Ja, men jag tycker det verkar vara som ett litet fint förhållande ni har till varandra. Ja, men absolut. Det gör ju skillnad för klubben om man säger så. Alltså, vi försöker ju och kanske inte bara titta på liksom just det vi håller på med försäkringar, utan mer också lite grann den bransch vi faktiskt håller på i. Och jag menar, skoterklubbarna idag gör ju ett fantastiskt arbete, och utan dem så skulle vi nog inte ha den här branschen som vi håller på med. Nej, jag tror inte det. De vardagshjältar som faktiskt bjuder på sin tid. Ja, men det är ideellt arbete. Ja, man lägger ner liksom... Helt galet vad det finns för vänliga själar i det här landet som ser till att vi har skoterleder att åka på faktiskt. Nej, men så är det. Så vi försöker stötta dem. Så att förutom det egentligen också så skulle jag vilja slå ett litet slag, för vi har något som heter Skoterfonden. Där vi har faktiskt dedikerat en summa pengar varje år i två delar egentligen, ska jag säga, som den här skoterfonden är. Och den ena är det som kallas ledbidraget, där alla skoterklubbar som är anslutna till oss kan ansöka om bidrag för ledskötsel. Mm. Och där har vi 750 000 kronor varje år som vi delar ut till de klubbar som söker. Då. Det här har precis faktiskt, vi har haft det nu under november månad här, och jag kollade lite grann här igår, och det var det väl 170 klubbar som hade ansökt ur den här fonden som kommer att få lite bidrag för ledskötsel. Då. Och utöver det så har vi också något som heter Skoterfonden projekt, där man har något mer specifikt projekt, och man kanske har en bro som behöver röstas upp eller man vill bygga ett nytt vindskydd för att man ska kunna grilla lite korv och sådär. Så man har någonting som främjar skoterkörningen. Ja. Så då har vi en del av den där skoterfonden då, som är totalt på 1 miljon kronor. Då. Och då har vi 250 000 som är dedikerat till den här projektdelen. Då, så att säga. Så att varje år så delar vi ut 1 miljon kronor till skoterklubbarna runt om. Förutom den återbäring som vi också har. Då, så att säga. Absolut, ja, det är så att, fantastiskt. Tycker jag. Det är kanon det. Så bli medlem i en skoterklubb, har ni tillgång till lite billiga försäkringar, och så stöder de i så många steg då i slutändan. Definitivt. Så. Och så löste ni de här ledkorten också. Det är ju alltid bra det, så att man ser till att klubben får in lite deg så de kan tanka sina skotrar. Ja, det är ju inte billigt idag tyvärr. Det är det inte. Du, superbra. Det här var ju en del av det vi har pratat om. Kolla alla våra kortfilmer och lite sånt där som sänds lite här och var och när som helst, så kommer du få reda på allt om försäkringar. Hoppas jag. Då säger vi tack för idag. Mysigt att du kom hit hela vägen från Sundsvall, eller ännu längre upp. Ja, Timrå faktiskt. Timrå, en bit upp. Ja, vad bra. Ja. Vi har ett hockeylag, va? Ja, eller nätt och jämt. Mora, har du hört talas om dem? Nej, de vet jag inte. Det är någon annan serie. Ja. Är det det? Jag kan ingenting om hockey. Är det en sämre serie, Mora? Ja, nu ska ju inte jag sitta här och säga det kanske. Men ja, men de spelar ju hockey svenska. Och det är inte lika bra som Elitserien, eller vad heter den? Eller var det förr? Var det förr Elitserien var den när det fanns TV1000 och vi har satt dem. Så, ja. Här har du en, så jag kan ingenting om sport. Jag försökte håna, du vände på det här, alltså att det blev åt helvete. Ja. Skitsamma. Det är inte Leksand i alla fall. Det är inte Leksand i alla fall. Nej, det är inte. Där går gränsen. Ja. Vi håller oss till snöskoter. Ja, absolut. Ja. Bra! Då säger vi hej då. Morsning. Hej då. Okej, nu är vi väl ändå fullärda vad det gäller försäkringar, va? Har ni några mer frågor kring det här, mejla mig gärna så kan jag vidarebefordra, så kan vi alltid göra ett till program om just försäkringar. Jag tycker det är ganska intressant. Apropå intressanta saker. CBR, Cannonball Run, är mer än så jäkla proppfullt ni bara kan tänka er. Det är 420 stycken anmälda. Nu har vi liksom dragit igen där. Nu vågar vi inte ta fler helt enkelt. Vi måste tänka om på hela arrangemanget så att vi kan genomföra det här på ett superschysst och bra sätt. Så att ni som kommer till Älvdalen när det är dags då blir omhändertagna på ett sånt sätt som ni förtjänar helt enkelt. Ja, bra.
Prenumerera på YouTube. Snälla gör det. Ni har ju säkert ett konto där. Logga in och så klickar ni in på Snorre TV och så klickar ni in den här liksom, pling, den här prenumerationsgrejen. Jag blir så jäkla glad då. Det är bara några sekunder jag ber om. Prenumerera. Bra. Är det något mer vi ska säga förutom god jul? Gadjaul säger jag bara på svengelska och sen får alla ha så himla mysigt. Och vi tar ju ingen riktigt jullovstopp den här från och med nu, utan nu kör vi på och vi kommer försöka att presentera mer och mer saker allt eftersom snön har fallit och vintern är i full gång då. Ja. Och så har vi avslutat ett stort byggprojekt. Jag bygger klart mitt hus så att jag hinner umgås mer och mer. Då var det väl inte mer. God jul allihopa och så hörs vi nästa vecka. Hej då! Programmet presenteras av MC Express, Svedea snöskoterförsäkringar, Norrländsk skadehantering och Sveriges nöjdaste kunder 5 år i rad, Articat.